Jag är strax för en ny halvvideo. Det blir ingen vloggformat. Det blir en halvvideo på två saker. Säng och soffa. Vi börjar med sängen. Här var sängen jag fick för ett tag sedan. Yes. Mycket härligt. Sängen, jag gillar sängen jättemycket. Sängen, den är så skön så i. Ja, härligt. Fina ben. Jag gillar sängen jättemycket. Ja, härligt. Och nu sista timmen. Har det varit någon som banka som gör något med boll. Dunkar ner marken flera gånger ute. Blir irriterad blir jag. Ja. Man kan inte spela boll utanför lägenheten. Det har varit någon unge som gör det varenda kväll. Det man behöver inte just göra här. Man kan göra fotbollsplan. Den har ju ben den kan gå med. Hur svårt är det att förstå? Ja, här är sängen. Härligt. Nu går paus så vi så ses vi inte till nästa. Och här har vi min soffa. Jag fick för ett tag sedan som vi köpte. Jag fick den samma dag. Vi köpte den samma dag och vi fick hit den samma dag. Det var svårt att få ihop det men vi lyckades slut. Här är soffan. Mycket trevlig soffa. Mm, mycket trevligt. Yes. Ja men då var de här sakerna. En liten snabb halvvideo. Men det gör inget. Jag säger jag gillar och kommentera på den och ringklockan och dela så missar ni alla ens video. Hejdå.